Den svenska skolan är en relationsstyrd skola i motsats till nästan alla andra skolsystem i hela världen som är mer regelstyrda eller hierarkiskt styrda. Det ska jag förklara lite längre fram i den här utbildningen som heter Den relationsstyrda skolan och om ledarskap, bemötande och kvalitet. Ja, John Steinberg heter jag. Några av er känner till mig genom mina böcker och mina studiedagar som jag haft genom åren. Jag har rest runt i det här vackra landet, men nu ska vi söka efter en digital lösning med total flexibilitet. Och tanken är att de här korta filmerna, ja, mellan 2 och 10 minuter max, kring ett 20-tal olika teman, kan användas i olika sammanhang. Kanske ni vill ordna en intern studiedag och titta på ganska många filmklipp och diskutera under den dagen. Eller visa 2-3 klipp kanske på en arbetsplatsträff. Arbetslagsmöte eller ämnesgruppsmöte. Det finns en viss ordning, men ni kan ta de avsnitt som passar bäst. Min avsikt är att inte tala om för er, gör 1, gör 2, gör 3 så blir allting bra. Utan jag presenterar olika modeller, olika idéer. 1 eller 2 eller 3 har varit min modell som pedagog genom åren. Det finns inga superlösningar. Det här är ett jobb som kräver mycket hårt arbete. Men det är också ett jobb som kräver att man tänker till. Vad håller vi på med? Varför gör vi på detta sätt? Finns det ett bättre sätt? Vad gör de bästa pedagogerna? Och från mina 45 års erfarenhet av att observera lektioner, hundratals lektioner på hundratals skolor och möten med tiotusentals lärare genom åren ska jag försöka erbjuda lite stimulans och inspiration till att få igång den pedagogiska dialogen er emellan. Och lyckligtvis så lever jag ihop med Åsa som har erfarenhet från både Finland och Sverige som klasslärare. När vi träffades så jobbade hon på Åbo Akademi i Vasa med lärarfortbildning. Och nu jobbar hon som specialpedagog inom elevhälsan. Våra diskussioner har varit väldigt utvecklande och hon är min referens kring verkligheten. Den där erfarenheten. Jag har verkligheten, jag har faktiskt jobbat som rektor några år med förskolan, skolan och en träningshärskola och träffade några enastående pedagoger. Vilket har lett till mitt intresse för ja, vad de bästa pedagogerna gör rätt och hur de möter eleverna och föräldrarna och i den här komplexa skolsituationen som vi har i det här landet. Själv är jag lärarutbildad i USA, flyttade hit som ung och därför hör ni lite ärklang, jag kan ännu inte säga rabarber. Och det blir jag retad för av mina barnbarn. Så är det och ni är ett hjärtligt välkommen till en serie kortfilmer för att få igång en pedagogisk samtal med varandra om just ledarskap, bemötande och kvalitet. Välkommen!